Hej mina vänner! Idag är det första advent, så glöm inte att tända det första ljuset. Vi ska nu självklart öppna lucka nummer 3 och se vad som döljer sig där inne. Ja, då tar vi fram kalendern här och se vad vi kan, om vi hittar då lucka nummer 3, för den döljer sig ganska så bra här, så man får leta noga. Ja, det var tvåan. Där ser jag trean. Ja, då ska vi pilla upp denna. Den var lite smal, den här luckan, tycker jag. Aha, vad är det som ligger där i? Men vi får skaka ut denna här, den sitter fast. Väldigt bra här. Där tar vi ut det. Och det ser ut som en liten gris där. Jaha, det är spelkort. Spännande. Okej. Och här har vi fått lite spelkort då till, ja, till detta spel. Det kommer ju bli ett spel av det här då, tydligen. Mycket spännande. Lägger vi ner dem där. Så ska vi ta en liten närmre titt på dessa spelkort. Och de har vi här. 5 stycken spelkort. Ja, imorgon är det dags för lucka nummer 4. Vi ses då. Adios!